Ja, vi kör vidare med de här rationella uttrycken och vi ska lära oss tricket att bryta ut minus 1. Och första uppgiften är att bryta ut minus 1 ur täljaren. Och då har vi 3 minus x delat på 4. Och det vi tänker då är att vi ska skriva minus 1 gånger parentes och sen delat på 4. Så det vi ska göra då, det jag tänker efter, om vi bryter ut minustecken ur 3an, vad blir det? Jo, det blir minus 3 kvar. För minus 1 gånger minus 3 är 3. Bryter ut minustecken ur x. Och kvar har jag plus x. För minus 1 gånger plus x är minus x. Och sen kan vi då skriva det här som minus 1 gånger parentes x minus 3. Och då har vi alltså brytit ut minus 1 ur täljaren. Så slutsatsen blir att jag byter helt enkelt tecken på de här två som är inne i parentesen när jag brytit ut minus 1. Och vi ska se på här i förenklingen varför vi vill överhuvudtaget göra det här. Och då är det så här att här har jag då att jag ska förenkla x minus 5 delat på 5 minus x. Och så att ja, det är ju samma x och 5 är, men de står på fel ställe. Om jag då gör så här att jag tänker mig att jag tar minus 1, bryter ut det ur täljaren här, så kommer jag att få 5. Det vill säga minus 5 byter tecken, minus x, x byter tecken och sen delat på 5 minus x. Och du ser att den här nämnaren och den täljaren är samma. Så jag kan alltså förkorta bort 5 minus x i båda och kvar har jag minus 1. Om vi fortsätter med en lite mer avancerad förenkling så har vi då här att x i kvadrat minus 9 delat på 3 minus x. Den första känner vi igen som en konjugatregel. Ta roten ur första, då blir det x. Plus roten ur andra, 3. Roten ur första är fortfarande x minus roten ur andra som är 3. Och sen delat på 3 minus x. Och då säger jag att x minus 3, 3 minus x. Det är samma termer men olika tecken här. Så då bryter jag ut minus 1. Den här parentesen behåller jag, men jag ändrar i den parentesen. Så det är där jag bryter ut minus 1. Och det innebär att minus 3 här blir plus. Och x blir minus. Och nämnaren har jag inte gjort någonting med. Så att jag bryter ut minus 1 ur den, minus 1 ur den. Och då byter de tecken. Och då säger jag att den här och den parentesen är samma. Det står gånger där, så då kan jag förkorta bort dem. Och kvar får jag då minus 1 gånger x plus 3. Och vill jag så kan jag skriva som minus x minus 3. Så alltså att genom att bryta ut minus x så vänder jag på ordningen på de här. Och kan då förkorta med nämnaren.